I det här projektet har det känts som att alla har haft samma höga ambitionsnivå. Och det var ju helt fantastiskt. Om vi går in på projektet som sådant så tycker jag det är ju en framgångssaga. Så är det. Det man gör som grupp blir ju absolut bättre än den summan av parternas arbete, så att säga. Det är där man sporrar varandra. Det är nog inget projekt någon gång som vi har lyckats få till samverkan på riktigt så mycket som i PIM-projektet. Det är nog faktiskt unikt. 400 meter under jord jobbar Volvos nya fjärrstyrda hjullastare. Uppe på ytan sitter föraren i ett varmt, ljust och bekvämt kontor. PIM-projektet har efter 2 år gått i mål. Huvudmålen vi har haft är att bevisa att den här tekniken som vi har jobbat med internt, att den är attraktiv i en kundapplikation, en kundmiljö, och bevisa att den fungerar. Och man har fått upp en förståelse för att det med industriella applikationer i mobila nätverk till exempel är någonting som inte är science fiction, så det kommer verkligen ganska snart. PIM-projektet, Pilot for Industrial Mobile Communication in Mining, är ett av forskningsinstitutet RISE många projekt som ska leda svensk industri mot ökad digitalisering. Bland andra Ericsson, Volvo, Telia och ABB har alla bidragit med sin absoluta spjutspetsteknik inom digitalisering och automation. I Bolidens gruva i Kankberg har försöken pågått mitt i den dagliga produktionen, vilket har ställt stora krav på alla inblandade. Och tanken är att man med effektiv digital teknik ska öka både säkerhet och effektivitet. I en gruva så har man ju perioder när det inte är lämpligt att vara där, till exempel efter sprängning. Detta kan ibland ta flera timmar att ventilera ut spränggaserna. Det vore ju helt fantastiskt om man kunde fortsätta med arbetet och producera malm även under de perioderna. Det mobila nät som Ericsson byggt i Kankberg innehåller den absolut senaste mobiltekniken, som nu är så snabb och driftsäker att man alltså kan fjärrstyra en hjullastare nere i gruvan. Telia har utvecklat de nättjänster som ingår i Kankbergsgruvans uppkoppling, och nätet är uppkopplat till det svenska publika nätet. Med den lösningen får man större tillgänglighet. Det är enklare och billigare för Boliden och kan på sikt underlätta digitaliseringen av svensk industri. Det har varit en hård väg framåt och många utmaningar, men jag tycker vi har nått riktigt bra resultat. Vi har ju designat det för att det ska vara vassare än det som finns ovan jord, och det har vi kunnat bekräfta. Så att den prestandan man har under jord nu i Kankberg, det är ju bättre än vad man hittar ovan jord. I Kankberg har PIM-projektets deltagare också skapat ett mycket exakt positioneringssystem. Positionering är förstås viktigt när man ska fjärrstyra fordon och maskiner. Men även de människor som jobbar i gruvan har stor nytta av att vara sökbara och synliga på skärmen. Det är ju jätteviktigt av 2 skäl när det gäller människor. Det ena handlar ju om att man vill veta runt en maskin var människorna är, för att ingen ska göra illa sig på roterande delar, så att nödstoppar och annat ska fungera. Det andra skälet, det är att i händelse av en olycka, att veta exakt var alla är, vart de har tagit vägen någonstans, i vilka räddningskammare de sitter och vilka det som inte har lyckats evakuera till säkerhet. I en gruva behövs ventilation, både för att forsla bort farliga gaser och för att transportera ner syre i gruvgångarna. Ventilationen är energikrävande. Men med uppkopplade sensorer har ABB installerat en så kallad smart ventilation som sparar energi samtidigt som man får en bättre luftkvalitet. En underjordisk gruva består av sprängda gångar som letar sig längre och djupare ner i berget. Och vid varje sprängning måste berget säkras och förstärkas med betong och bergbultar som borras djupt in i väggen. I PIM-projektet har man testat något som man kallar smarta bergbultar. För oss som gruvbolag så är det bra att veta var någonstans det rör sig och hur mycket. För det styr de åtgärder, de förstärkningsarbeten som vi gör för att göra gruvan och hålla den säker. Så den här smarta bergbulten, det handlar egentligen bara om att man ska kunna koppla upp bergmätningar online och få varningar om det börjar röra på sig för mycket. Med den absolut senaste tekniken inom mobil kommunikation och automation har PIM-projektet visat att framtidens gruva kan göras effektivare och säkrare. Och som en bonus kan nu alla som jobbar i Kankbergsgruvan surfa på sina smartphones och ringa hem. Något som faktiskt är helt nytt 400 meter under jord.
Vi har nog faktiskt överträffat de målen som vi satte upp när vi startade projektet. Vi har sett så många innovativa tankar och idéer födas i projektet och som vi nu ser är på väg mot att bli verklighet. Och det är precis det som är målet för RISE verksamhet, att hjälpa svenskt samhälle och näringsliv att bli bättre och mer konkurrenskraftigt.